allesammans och välkommen till min kanal Darling Goes Sims 4. Oh, det var lite högt. Men gud, skriker du redan? Mata, gå och mata henne. Okej. I dagens avsnitt så ska vi åldra upp och de ska bli tvillingar. För att hon jobbar om 7 timmar. Men gud, herregud. Så här har de varit nu när jag har spelat off cam lite. Hela tiden. Gud, jag undrar vad de får för trades. Vi ska... vi kan väl flirta lite. Du kan väl prata om varma temperaturer. Klaga på att det regnar hela tiden. Jag undrar om de får hans hudfärg eller hennes, för hon är så blek. Men jag tänkte att vi skulle ta och åldra upp dem. Vilken? Det var Zoe, det var Sax. Jag tänker mig vi åldrar upp dem. Det blir så spännande. Vi kan faktiskt du ta och göra, och så ska vi randomisera dem, och det blir säkert jobbigt bara för det. Åldras. Ska bara spara. Och stör mig så på att min, vad heter det, postplayer inte fungerar. Det är så tråkiga bilder tycker jag. Kom igen! Han blir mörkhårig! Det är lite som han ändå, eftersom han har ju CCH, men jag skulle ändå vilja ha lite ljusare. Larvik! Okej. Ser vi hur han ser ut? Ska du gå och hon sover. Ska du gå och åldra upp? Jag vet att du sover, åldras. Innan du gör det ska du bara spara. Oh, förlåt. Så, kom igen. Får hon få hårfärg då? Jag ser inte det. Hon blir också mörkhårig. Och vad blir hon? Hon blir charmer. Och nu ska vi in i kaos. Jag gör här. Okej, tack så mycket. Tack. Jag tänker mig så här att vi... jag skulle bara visa. Jag har gjort i ordning ett rum till dem. Fint, va? Inte sådär mycket för världen, men det ska vara saxen och det ska vara, oj, potten står på fel håll. Det ska vara Zoe's, här dockhus, lite leksaker, nallebjörn och lite mer leksaker. Jag har inte satt upp gardinen, jag vet inte riktigt vad jag vill ha för gardin. Men jag tänker mig att vi gör så här. Testing sheets. Cross.credit.mode, hoppas jag skriver. Där har jag. Så går vi in i CAS och ändrar på dem. Se, han har bruna ögon. Du har blåa ögon. Då kollar vi på hund först. Okej. Bruna ögon.
blåa ögon. Du har fått mammas ögon och ni har fått pappas hårfärg. Okej. Jag tänker, men så här ser de ut i alla fall. Här är Zack, som är vår nästa arvinge. Yay! Och där är Zoe. Är de inte fina? Och här är Zoe. Här fick hon lite kläder. Det här har tagit mig 2 timmar att göra. Åh, tur jag inte skulle göra det när jag spelade in samtidigt. Och här är hennes vardagskläder. Här är lite finkläder. Jag har inte tagit CC ögonen. Jag har inte orkat. Där är nattkläder. Här är... Varför har hon dem där? Varför har hon festkläder? Jag vet inte. Varför har hon dem, gumman? Se om vi hittar en kjol till dig. Vi gör det. Det gör vi. Nej. Men har de inte enfärgad? Det var dumt. Den då? Vi tar den. Den får hon ha. Och så bara andra strumpor. Oh, det har jag ju rent glömt. Hon skulle ha... Naglack. När hon i alla fall när hon ska vara finklädd kan hon ju ha då. Där ska du ha olika färger. Vad vill du ha? Du vill ha rosa eller vill ha det? Stämmer ju inte. Lila, rött. Du vill ha rosa. Och så ska du ha det även där. Så. Fin du är. Så. Jag behöll lite av hennes knubbighet också. Tyckte det var lite smågulligt. Men i alla fall festkläderna. Badkläderna. Jag har inte. Jag hade glömt att ladda ner. Och förlåt mig. Oh gud. Förlåt mig för hostan. Jag hade glömt att ladda ner andra. Men hon får ha den där. Och så varma kläder. Så titta vad söt hon är. Är hon inte söt? Och där är för varma. Eller för vinterkläder. Kanske skulle jag underha ju. Vänta, hade inte du förresten en annan vinterjacka här? Vad tyckte du där? Den skulle du ju i och för sig kunna ha. Ja, inte svart. Du vill ha rosa. Du vill ha rosa. Och nu kommer Zack, vår arvinge. Här är han. Mammas ögon och pappas hårfärg blev det. De hade inte riktigt färg som stämde överens med honom. Så han blev svarthårig. Här är han i alla fall. Gulleplutt. Vi börjar här. Här är alltså vardagskläder. Här är lite... Titta, här är lite stilig. Slips och kostym. Åh, jag tycker det är så himla gulligt. Och här är sovkläder. Här är festkläder, fast det tycker jag inte ser så festligt ut ändå. Varför håller jag detta? Den kan du ju få se ha. Den tar vi. Är det allt? Du har ju i och för sig den också. Den skulle du kunna ha. Den hade jag glömt att jag hade. Oh, förlåt. Och där är badkläder. Där är för varma väder. Och där är hans vinterkläder. Så här blev han i alla fall. Och så blev Zoe. Så fina, tycker jag. Så.
Såja, då var de klara och du ska gå in i rummet. Gör du det, Zack? Gör du det? Ska du... vänta. Låt svetten läcka. Vilken kick. Det extra adrenalinet får Arav att må fantastiskt. Ska han fånga idén att han gillar träning i sina otroligt välskulpturade armar? Ja, självklart. Ska du sätta dig och programmera lite? Vänta lite. Vad står det på... Han har han redan gjort. Okej. Programmera, öva. När går du till jobbet? Om 5 timmar. Rolig, berätta en rolig historia. Inte det, nej. Okej. Jag tänker mig att du får väl låta barnen gå och leka lite. Du kan titta lite på matlagnings... Okej, den tittar vi på då. Så. Oops. Så. Nu var han larvig, har jag för mig att han var. Det är goda tider. Hur är det, gumman? Hur är det? Regnigt, fast lite sol. Växlande regn. Nej, det är inte växlande molnigheter. Hur går det? Och du börjar jobba imorgon, okej? Okay. Du är klar med allting där. Hur långt är du gången? 2 av 4, okej, okay, bra. Hur långt är du gången? 2 av 4, okej. Okay. Oh, snö! Vet du vad du gör? Du kan gå... Oh, ska du gå hit? Ska du gå hit? Gör du det? Gör du det? Ska du... Nej, vad gillar barnen för någonting? För ibland när man... Fisktacos, kan de tycka om det, tror jag. Ska du gå ut med pappa? Åh, vad gulligt! Åh, vad gulligt! Hur går det? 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 Nej, du får vänta till det. Eller? Nej. Oh, så är det när man har självstyrande äter då. Det gillar jag inte. Men, du var hungrig så. Okej. Ska du ta en portion och sack? Och sen kan du ta en portion och Zoe. Varsågod! Här är mat. Vill du ha lite fisktacos?
Fast ni verkar vara upptagna. Ni har inte tid. Varsågod. Smaklig måltid. Ska du gå och fortsätta med din programmering? Programmera så. Ställa undan. Så. Ska du gå och ta maten då? Fick inte du av mamma? Men åh, oh, han tycker om maten. Åh, oh, jag såg en sak förresten som Asa hade fått. Nu när hon har den här. De här vill jag inte ha, så de tänker jag att vi säljer. 2, 3. De här vet jag inte varför de har hamnat här. De borde ligga i korgen. Ska vi se. Där, ska vi se. Där, lite en svart. Nej, jag vill ha en svarta, känner jag. Så. Så. Så ska vi ta lite kort på dem. Sen i off-cam. Stoppa undan. Oj, nu har jag inte på ens. Se, titta så fin. Där. Vad vill du? Vi kan väl gå och hälsa då. Vänlig presentation. Hallå, hej hej, vem är du? Kommer du väldigt långt ifrån? Prata om drömmar, kanske lite tidigt men. Och sen skickar vi hem honom. Så. Jag ska faktiskt, sen kommer jag låsa denna och göra och, så att det blir olika foto i olika åldrar hade jag tänkt. Så. Ska du ställa undan, ställa undan. Och sen ska du gå till jobbet. Så, hej då mina älsklingar. Hej då. Ha det bra! Vänlig. Krama. Nämen! Zoe! Oh. Krama. Det är kanske dags för er att gå på pottan då? Ska du... potträna, sack. Det är nog dags. Du hinner nog ta henne på att du får komma lite senare då. Till jobbet. Vad är du arg för? Men. Såja, såja, duktig! Så, Asa har gått iväg till jobbet och gud, jag har inte ens kollat hur länge jag har spelat. Varför står det bara där, gumman? Delta och leka med dockor. Oj, kom igen då! Oh, det har ju deras såna här. Nej, jag vet inte vad de då. Ah, nu kommer man ju inte in i... den vill jag ha bort. Hur får man bort den? Fast det får man ju inte ta bort, tror jag. Vad kan du göra? Gumman! Ja. Åh, vad du babblar. Vad du babblar. Så, hur har de det med
och bada. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Vad jag? Men, ska du komma? Vill du hälsa på? Hej! Bjud in. Träffa dina, vad heter det, dina syskonbarn. Jag tror, är hon på väg ut? Oj, de ska på väg ut. Vad ska ni göra? Oj, går ni? Det är bra att öva, Vad ska ni? Du ska babbla med växterna. Okej. Och du ska titta på. Och du är trött, gubben. Du är trött. Vänta lite. Kan pappa lägga dig? Du tror det är lite tidigt visserligen. Lägger dig. Lägg småbarn i sängen. Så. Okej, kan du gå in och leka? Du är också trött, gumman lilla. Du, vet vad jag tänker? Du som är så nyfiken, du kan väl dela med dig lite kärlek till din farbror? Ja, men okej, kan du bara göra den? Okej, dela med sig lite kärlek. Så. Hon ska bara hälsa på honom, så. Och sen lägger du... vi läser en saga för Sol. Det gör vi. Så. Ska du gå och duscha? Okej, har du ingen dusch hemma? Okej. Känn, åh gud, vilken tatuering han hade då. Wow. Så. Åh, det här är så gulligt när han läser saga. Så. Åh, vad gulligt. Vad fin, hon är så söta. Jag är inte van att ha killar som arvinge när jag spelar. Jo, det gjorde jag faktiskt i min, tyvärr, min första legacy jag körde. Som jag kommit till, vad heter det? Så åttonde generationen och sen blev det fel. Jag vet inte vad. Men du, ni får inte prata så högt. Kan inte ni sitta och småprata här istället? Vi behöver inte väcka barnen. Så. Nu ska vi kolla lite hur det har gått med den här killen då. Ja, du pratat med honom. Vänlig. Andra simmar, para ihop med. Men naturligtvis finns de inte här nära. Okej. Du, hallå, du var och duschade precis. Okej. Strange man. Jag tänker mig att du tittar på film. Men jag klickar ju. Månskensmassaker. Med han. Så, med brorsan. Men vet ni vad? Jag tänker avsluta här. Jag vet inte riktigt hur långt jag har spelat in. Men jag... du får lov att sätta dig ner. Jag vet inte hur länge jag har spelat in. Men jag måste avsluta nu. Så att vi ses snart igen. Ha det bra allihopa. Hej då!